Och Caroline, det gäller dig också. Du måste också gå till hotellet, så stannar du på hotellet. Hallå? Caroline? Hallå? Hallå? Vad är detta? Vad är det med er? Kom, kom här. Så jag tar den här på dig. Och så har du den här, din väska. Där tar du det. Och så går vi till hotellet då. Hallå? Hallå, hallå.